Ja, välkomna tillbaka efter rasten. Vi ska fortsätta nu med våra datastrukturer här. Vi har ju pratat om datafilen eller huvudfilen där själva posterna ligger lagrade. Det som motsvarar och kolumnerna, vi kan kalla det för fält. Och posten är ju raderna i tabellen. Den här huvudfilen som jag sa, det kan vara en fil på disken. Att om jag kör MySQL och har en tabell som heter person, då kan jag leta rätt på det ställe på datorn där MySQL lagrar sina data. Och ska jag hitta en fil, en vanlig fil då, som heter personer. Ja, beroende på lite saker kan vara lite olika händelser. Men då ligger alla data som vanlig fil. Jobbar man i Microsoft Access istället, ja, då är alltihopa inpackat i en enda fil i operativsystemet. Och så håller Access själv reda på var datan ligger. Och det finns alltså lite olika sätt. Men vi kan se det som att det är en fil full av data helt enkelt. Sen förutom den så har vi indexen som pekar in i den här huvudfilen. Ungefär som när vi ritade vår första index som var lugn. Men skillnaden är då att den pekar ut diskblock hela tiden. Man pekar aldrig ut enskilda poster. För att ja, om man bara hittar rätt diskblock så läser man in hela blocket i minnet. Och sen så går det så fort att leta i det datan som man bryr sig inte om att adressera eller ha adresser till enskilda poster. Den här huvudfilen, den kan man organisera på lite olika sätt. Vi har fyra varianter. Jag skriver fyra sätt att organisera huvudfilen eller datafilen. Och det första det är osorterat. Och det kallar vi ibland för en heap, för det engelska ordet för ostrukturerad hög. Då lägger man bara posterna efter varandra, utan någon speciell ordning. Sen kan man förstås sortera dem också. Då väljer man något av fälten eller en kombination av fält. Till exempel det där. Och så kallar man det för sorteringsfält. Nu är det inte så vanligt att man i databaser har datat lagrat bara sorterat. För att det finns snabbare sätt när man ska komma åt saker snabbt. Men det är en variant av sorterad fil. Normalt så kombinerar man det med index av olika slag. Ett fjärde sätt det är att ha en hashtabell. Om vi kallar det här blocket för block 0, det där blocket för block 1 och så vidare. Ja. Då har vi fått början på en hashtabell. Första bucketen i hashtabellen, andra bucketen och så vidare. Och när man då lägger in saker, ja, då kör man sin hashfunktion. Man får ut numret på ett block och så lägger man sina data där. Och då är alltså hela den här kanske långa filen med flera miljoner block en hashtabell. Och varje helt diskblock är en position i hashtabellen. Skulle blocket bli fullt, ja, då kan vi använda lite av den här överdrivna platsen här att ha en pekare till ett annat block någon annanstans. Så att man kan hantera om det blir kollision. Eller man hanterar ju redan, om man har plats för 40 poster i ett block, då har man ju plats för 40 stycken. Det blir ju en del kollisionshantering redan där. Men om det blir mer än 40 så får man ha overflow till extra block. Men som jag sa, hashtabeller är ganska ovanliga i databaser. Vad som däremot är vanligt, det är att man organiserar huvudfilen enligt ett index. Det vill säga, jag har ett index som pekar in i huvudfilen till de olika blocken. Och så låter jag, när jag ska lägga in data, lägga in en ny post, så går jag via indexet. Och det vanliga typen av index man har, det är träindex. Av typen B-trä som jag nämnde förut. Och vi kommer att titta lite på hur B-träd fungerar.
Vi såg ju att vi kunde ha träd av högre ordning än två. Och om man har ett binärt träd, så där till exempel, och sen ett, låt oss säga, träd av ordning fyra, med, alltså upp till och med fyra stycken underträd under varje. Och så ska vi ha då 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Då ser vi att i och med att jag har fler underträd i det här ordning 4-trädet så blir det bara 3 nivåer högt. Medan det här binära trädet blev 1, 2, 3, 4 nivåer. Så att ju högre ordning jag har på ett träd, alltså det fler underträd, desto lägre blir det. Och det gör att det blir snabbare att söka. För att hitta en viss post här så måste jag i värsta fall gå igenom 1, 2, 3, 4. Här måste jag i värsta fall gå igenom 1, 2, 3 stycken under. Och organiserar vi det här nu på disk så gör man så att varje nod är ett diskblock. För att ja, om jag ändå ska läsa in data, ja, varför inte utnyttja hela blocket, alla data. Och där kommer B-träd. Vi gör så här. Eller rättare sagt, vi börjar med binärt träd. Och sen ritar jag det binära trädet på det här viset. En nod i det binära trädet. Och de två rotnoderna i underträden. Ja. Vi har alltså nyckeln, värdet här, 720 och så vidare. Och sen två pekare. Nu gör vi så här. Vi tar den lite större. Med fler nyckelvärden och fler pekare. Och nu har det lite konstigt här. Jag suddar ut dem. Så, det är det skulle vara. På samma sätt som i det binära trädet att alla tal som är mindre än 7 ligger här nere. Och alla tal som är större än 7 ligger här nere. Så är det så i det här trädet här. Att alla som är mindre än 7, ja, de ligger där. Alla som är mellan 7 och 20 ligger här. Alla som är mellan 20 och 30 ligger där. Och alla som är större än 30 ligger där. Och då är det ju lika lätt att söka. Om jag letar efter 10 då, ja, då skulle jag gå ner där. Om jag letar efter 10, ja, var någonstans ska jag gå ner här nu och fortsätta leta i det här ordning 4-trädet, om jag söker efter 10. Där. För alla tal mellan 7 och 20 ligger här. Så att då går jag ner. Och sen är det ju rekursivt att man jobbar sig ner i trädet tills man hittar ett sökvärde. Hur många pekare blir det då? Det vill säga, vilken ordning blir det på trädet? Ja, säg att vi har ett diskblock på 4 kilobyte, alltså 4096 byte. Så. Och så fyller vi det med pekare och tal. Pekare och tal. Och så vidare. Hela vägen hit. Ja, då får vi börja räkna bitar och byte här för att hålla lite koll på hur mycket det blir. Och ska vi se vad jag har mitt räkneexempel här. Om vi säger att en diskblockspekare
är 32 bitar. Då kan man peka ut 4 miljarder diskblock. Och om jag har räknat rätt nu så blir det 16 terabyte data totalt om man tar 4 miljoner gånger 4 kilobyte. Och det kan vi tänka oss att i alla fall i den här databasen klarar vi oss med så stora datafil. Då har jag 4 byte här och sen har jag mitt tal här. Det kan ju vara 4 byte också, men om vi ska använda de här big int som vi pratade om förut, ja, då blir det 8. 4, 8 och så vidare. Och tar man då 4096 minus de där 4 och så delar man med 8 plus 4 för att få hur många sådana här man får plats med, plus 1 för den här extra. Då får man än en gång, om jag har räknat rätt då, 342. Det vill säga, jag har ett träd av ordning 342. Från rotnoden så finns det upp till 342 pekare neråt till nästa nivå. Och från varje nod i den så finns det 342 pekare ner. Så på nästa nivå har man 342 i kvadrat stycken block som man kan peka ut. Och det blir någonting i stil med 90 000, 100 000 block. Så att det är ett väldigt brett men ganska lågt träd. Och eftersom varje nod är ett diskblock, så för att komma dit så är det alltså läsning av ett diskblock, läsning av ett diskblock till och läsning av ett tredje diskblock. Och typiskt då så kan man räkna med en hundradels sekund för att läsa ett diskblock. Så att vi kommer ner på 300 delar av en sekund, vilket är ganska snabbt. Nu är det så att de här B-träden, de kommer inte att vara riktigt fulla. Jag sa väl att det var ett B-träd här. Eller hur? Det stod där. B-träd. Ja, egentligen så är det... Det här är vad man kallar ett B-plus-träd. För att normalt så har man ju inte bara tallager, utan man har mer data, till exempel den här namnet och adressen. Så att egentligen så är det ju så att data, förutom talet här, så har man lite mer data. Och om det var så att man stoppar in data direkt här, då skulle ju det här ta mer plats än bara de där 8, då skulle det ta 100 bit. Och då blir det förstås plats för färre sådana här poster. Det blir färre pekare och ordningen av trädet blir inte 342 utan det blir 40 eller något sånt. Och därför brukar man göra så här, att jag vill ju ha ett så brett och lågt träd som möjligt, så jag har bara själva nycklarna här. Själva datat, det flyttar jag ner och lägger i lövnoden allra längst ner i trädet. Så det här typen av träd, där man inte har data med, det kallar vi för B-plus-träd. Bara nyckelvärdena finns alltså i trädet. Jo, jag sa så här att egentligen så blir trädet inte riktigt fullt. Så att varje nod kommer inte ha riktigt 342 pekare neråt. Och vad beror det på? Jo, det beror på att när man håller på och bygger upp det här indexet, för trädet bildar ett index som pekar in i huvudfil. Och vad gör man när ett block är fullt? Och jag ska stoppa in en till. Jo, då måste jag dela på det i två block. Och sen får jag, om det behövs, skapa ett nytt block ovanför som en ny rotnod. Ni vet ju hur binära träd växer. De växer här nere, så ska jag lägga in ett nytt värde så lägger jag in det där. B-trädet växer uppåt istället. Jag fyller ett block. Och när blocket är fullt, ja, då delar jag på de här två. Och så gör jag ett nytt rotblock här uppe, som då får jag två pekare neråt. B-träden växer genom att block delar sig, och så växer det uppåt.
nu ser ni kanske att när det blir fullt här, då är de här bara ungefär halvfulla. Eftersom jag delade det i två. Och det gör att när man dynamiskt bygger upp ett B-träd så kommer en del av noderna, en del av diskblocken bara vara halvfulla. En del kommer att vara lite mer fulla. Så i genomsnitt så kommer de att vara 2/3 fulla. Så man har en, man kan tala om fan-out, eller ja, trädets ordning är ju. Och trädets effektiva ordning. Och om trädets ordning här var 342 så blir det alltså 2/3 gånger 342. Och det kan jag inte räkna ut i huvudet, men jag tror att jag har det här. Ja, 228. Så ska vi räkna här nu, ja, då måste vi räkna med trädets ordning 228 för att det är det i praktiken kommer att vara. Titta på, vi räknar lite och ritar och tittar på hur det funkar. Är det några frågor först på det här B-trädsblocket här som jag tar upp? Om det känns oklart så kanske det klarnar lite när jag ska ta det konkreta exemplet här nu med personerna, de här 7 miljarder personerna. Det är innan det som kommer att sluta. Ni kommer ihåg min create table person. Nu skriver jag inte av samma sak en gång till. Men den hade ju nummer, kod, namn och adress. Så att varje rad hade 100 byte data. Och så ska vi titta då på hur det där verkligen kommer att lagras. Jag angav ju att nummer var primärnyckeln. Och då är det så att alla databashanterare, jag ska inte säga alla men nästan alla, kommer automatiskt att skapa ett index på primärnyckeln. Och varför gör de det? Ja, dels förstås för att i och med att det är primärnyckeln så kommer förmodligen att söka ganska ofta på primärnyckeln. Men även för att den ska kunna enkelt och snabbt upprätthålla att primärnyckeln är unik. För lägger jag in en person 78 303. Har jag inget index och jag har sagt att nummer är primärnyckel, då måste den ju leta igenom hela tabellen för att kolla att inte den där personen redan finns, eller att det numret inte redan finns. Finns det ett index så går det mycket fortare. Och därför tänker vi oss att det finns nu ett primärindex på kolumnen nummer. Och när jag säger primärindex här, då menar jag egentligen inte att det är ett index på primärnyckeln, utan vad man menar med primärindex, det är att det är sorterat på ett fält som även eller indexet är på ett fält som huvudfilen är sorterad. Och normalt så är ju det som man angett som primärnyckeln när man skapar en tabell. Men egentligen, för att vara riktigt exakt, så säger att huvudfilen är sorterad på någonting. Har man ett index på det, ja, då kallas det primärindex. Våra indexblock. Ja, det blir ju precis det som jag ritade alldeles nyss på tavlan. Att ett indexblock är antagligen 4 kilobyte. Och det har omväxlande en pekare och en nyckel här.
och så vidare. Och vi kom ju fram till genom att räkna att om pekaren är 4 byte, nyckeln är 8 byte, så fick vi fram att totalt så har vi plats för 342 nedåtpekare, trädet är av ordning 342, men den effektiva ordningen av trädet, det var 228. Låt oss nu börja att titta på datan. Nu ska jag rita indexet här i flera nivåer och så ska jag titta på datafilen längst ner. Så här nere har jag datafilen, huvudfilen. Och sen här ovanför kommer indexet att finnas. Och datafilen, ja, det var ju ett antal diskblock så här. Nu sa vi förut att ja, det räknade ut att det fick plats 40 poster i varje datablock, varje diskblock. Det var ju 100 byte på en rad i tabellen och så fick det plats 40 sådana i ett diskblock. Nu kommer vi även här att behöva den här effektiva som är 2/3. För att om jag lägger in här har jag ett diskblock som är fullt med poster. Och sen ska jag lägga in en ny post där. För att det ska ju vara sorteringsordning efter primärnyckeln. Och vad händer då? Jo, jag måste dela upp det här blocket i två. Och då ser jag att då är de inte riktigt fulla. Så att även här kommer jag ha 2/3 genomsnittlig fyllnadsgrad. Så att min gamla blockningsfaktor i huvudfilen på 40. Den ersätts med en effektiv blockningsfaktor på 2/3 gånger 40. Och låt mig titta den här vad det blir för något. 2/3 gånger 40. Det är alltså 80/3. Det är alltså 27, stämmer det? Någonstans har jag skrivit upp det. Ja, 27. Och nu kan vi räkna ut hur många sådana där diskblock det går åt för huvudfil. Antal datablock. Ja, jag hade ju antagit hela jordens befolkning, 7 miljarder. 7 gånger 10^79 och så delar jag med 27. Och då får jag för att leta rätt igen på 256 miljoner diskblock. Så datafilen, själva datat, själva dataposterna, är 256 miljoner block. Okej. Okay. Då ska vi titta på första indexnivån. Och i varje, till att börja med, behöver jag ha en pekare till varje post eller räcker det med en till varje block? Ja, de ligger ju som vi sa, posterna i huvudfilen ligger ordnade efter nummer som vi ska indexera. Så här liksom 1, 7, 9, 10, 28, 29, 30.
Ja, då räcker det med att man bara anger den första. 1 och 29. För ska jag ha till exempel 4 eller 7 eller något sånt. Ja, då vet jag att det ligger mellan 1 och 29. Ja, då ska jag gå dit. Så att det behöver bara en pekare till varje block. Det vill säga, jag behöver 256 miljoner sådana här pekare. En till varje diskblock i datablocket. Hur många indexposter blir det då? Jo, 256 miljoner block. Delat med antalet pekare, eller genomsnittligt antalet pekare från varje block. Alltså 256 miljoner delat med 228. Det blir ju drygt 1 miljon. Det vill säga, på den lägsta nivån här i indexet så har jag drygt 1 miljon. Jag skriver 1,1 miljoner. Indexblock. Okej. Okay. Nästa nivå. Vi ska ju bygga ett träd. Nästa nivå. Hur många behöver vi där? Ja, vi behöver fortfarande en pekare till varje block. Och då är det bara att dela med 256, eller fel, 228 igen. På den här nivån kommer jag ha 1,1 miljoner delat med 228. Det vill säga, jag måste se vad jag skriver här. 4925 fick jag till och med verkligen fått. Så på den nivån har vi 4000, nästan 5000 block. Nästa nivå. Ja, då är det ändå, eftersom det är 228 pekare ner från varje, så delar jag med 228. 4925 delat med 228. Det är lika med 21 block. Och 21 pekare, ja, det får jag plats med i ett block. Så att det här är då rotnoden i mitt träd. Och då kan vi se hur många nivåer det är. 1, 2, 3, 4 nivåer i indexet. Det vill säga, om jag nu bland min befolkning på 7 miljarder vill ha tag i person nummer 3 miljarder 852 miljoner någonting. En viss person, ett visst nummer. Ja, då kan jag få det på 0,05 sekunder. Det vill säga, vad databashanteraren behöver göra, det är att läsa in rotnoden. Och vi sa ju att det tar ungefär en hundradel sekund att läsa in. Sen ska vi ta rätt nod i nästa nivå. Och den ligger ju förmodligen inte precis efteråt, utan vi får hålla på att flytta på armen och snurra och hålla på. Och så hittar vi så småningom den. Och i genomsnitt så tar det då 0,0 sekunder till. Så ska vi hitta nästa 0,0, nästa 0,0. Och då är vi nere på lövnivån i indexet. Och sen hittar vi rätt datablock. 0,01. Det vill säga 5 blockläsningar. Så för att få fram en person med ett visst nummer. 0,05 sekunder. Alltså mindre än 10 sekund. Och det stämmer också. Jag körde lite tester på jullovet med MySQL. Och det tar 0,05 till 0,1 sekunder att köra en fråga som ta fram en personligtvis nummer bland 7 miljarder. Om man sen kör samma fråga precis efteråt, hur lång tid tar det då? Kan ni gissa det? Det behöver rimligen vara direkt. Ja, för att databashanteringen är inte dummare på en kassa. När den har läst in några blocker så behåller den dem i minnet, i primärminnet. Och då är det bara att titta direkt.
Och då får man fram svaret direkt. Däremot söker man efter ett nytt nummer. Och då tar det lika lång tid till. Och har vi en SSD istället, ja, då blir det 100 gånger snabbare. Inte en miljon gånger snabbare, utan det är ju det här med att SSD är typ 100 gånger snabbare. Hade jag inte haft något index, ja, då hade jag fått söka igenom hela datafilen. Och det tar typ en halvtimme eller en timme någonting, bara läsa igenom så här mycket data. Det här var primär index. Index på ett fält som huvudfilen är sorterad efter. Och typiskt så är det samma sak som man anger som primary key när man skapar en tabell. Nu ska vi titta på sekundär index. För hur många primärindex kan man ha på en tabell? Ja, eller man kan ju bygga flera likadana, men det kommer man inte ha nytta av. Man har ju bara ett enda fält som man kan sortera. Man kan inte sortera huvudfilen efter flera fält samtidigt. Så då är det ett index. I SQL Server så kallar man det för klustrade index. Ibland så menar man med klustrade index primärindex som där det man har sorterat efter inte är unikt. Men de där termerna används på lite olika sätt. I alla fall, nu ska vi titta på sekundär. Något som huvudfilen inte är sorterad efter. Ta till exempel namn. Vi vill ha fram inte en person med ett visst nummer, utan en person med ett visst namn. Och för enkelhet skulle vi anta att namn är unika så att det är en enda person vi hittar. Och hur behöver vi göra då? Ja, om vi har det här indexet, hur lång tid tar det att söka fram en person med ett visst namn? Ja, vi har ingen nytta av det här indexet för det, utan vi måste börja att läsa hela datafilen. Och då tar det liksom en halvtimme, en timme eller så. I MySQL, jag tror jag kör, så tog det 2 timmar. Men vi kan bygga ett index. Och det var det som jag försökte göra på jullovet. Och idag har jag hållit på att bygga index i 12 dygn, tror jag. Jag var inte klar ännu. Men om jag antar att den blir klar med sitt index, hur kommer det indexet att se ut? Ja, jag kan ju behålla datafilen. Den ligger ju kvar här på disken med sina 256 miljoner block. Nu ska jag bara bygga ett nytt index som pekar in i. Och ja, på riktigt tar jag inte bort primärindexet, det finns ju kvar. Men jag ska göra ett index till. Det vill säga, jag skriver till min databashanterare, create index namn index on personer namn. Och då skapar jag alltså ett sekundär index på fältet namn. Och så väntar jag i ungefär en månad. Tills indexet är färdigbyggt. Och sen söker jag. Och då ska vi titta hur indexet ser ut. Vi har ju fortfarande indexblock. Indexblocken är fortfarande 4096 byte stora. För vi tänker oss att alla datablock och indexblock är lika stora. Normalt så man gör det går på olika sätt. Vi tänker oss. Och sen ska vi räkna ordningen på trädet. Pekare, nyckel, pekare och så vidare. Ja, diskblockspekare, fortfarande 32 bitar, 4 byte. Här ligger ett namn, Anna Bok. Bob Storm. Zorro. Zorro. I alla fall, namn. Och hur stort var ett namn? Vi sa väl att det var 40 byte. Så. Och då kan man räkna ut hur mycket vi får plats med.
4096 minus 4 delat med 4 plus 40 plus 1 för den där pekaren där. Det där kan jag inte lägga ut i huvudet. Men det blir 94. Det vill säga, nu är det ett smalare träd. Färre pekare ut från varje block. Och vad beror det på? Jo, det beror helt enkelt på att namnen här är mer data än vad de här numren var. 40 byte istället för 8 byte. Så att då blir det ett smalare träd och det kommer därför att bli djupare också, eller högre. Sen har vi dessutom det här med två tredjedelar. Den effektiva ordningen av trädet är två tredjedelar gånger 94 är lika med 63. Så när vi räknar hur många nivåer som behövs så ska vi räkna med 63. Vi kommer ihåg förut att när vi hade ett primärindex, då räckte det med en pekare till varje block. Skulle jag ta i person nummer 5, då räckte det att veta att i det här blocket finns alla med nummer mellan 1 och 20. Nu går det inte det. För att datafilen var ju inte sorterad efter namn. Den var sorterad efter nummer, då kan man inte samtidigt vara sorterad. Så att nu för att hitta Anna Bok till exempel, då måste vi ha en pekare till precis den posten där Anna Bok finns. Om vi ska hitta Anna Bol, en programmerare kanske, då ligger ju inte Anna Bol direkt efter Anna Bok, utan kan vara någon helt annanstans. Och sen Anna Bom. Kan vara ända här borta. Så att vi kommer att behöva en pekare för varje post. Det vill säga 7 miljarder pekare. Så på den här nivån så behöver vi alltså 7 miljarder pekare. Och då kan vi räkna hur många indexblock vi behöver på lägsta nivå. Ja, då är det bara att ta de här 7 miljarderna pekare och dela med 63. Så på den lägsta nivån, lövnivån i indexet, så har vi 7 miljarder delat med 63 stycken datablock. Och den sidan där jag räknade rätt istället för att jag räknade fel. Det blir 111 miljoner. Och så får vi bygga vidare. Nästa nivå. Ja, hur många block behöver vi på den här nivån i indexet? Ja, vi har ju 111 miljoner block. Alltså behöver vi 111 miljoner pekare ner. Så vi behöver 111 miljoner delat med 63 block. Det blir 1,8 miljoner. Nästa nivå. Då är 1,8 miljoner pekare. På den här nivån, 1,8 miljoner delat med 63. Det vill säga 28 000 block. Och sen fortsätter jag uppåt. På nästa nivå så har jag då 28 000 delat med 63. Det vill säga 444 verkar ha blivit. På nästa nivå 444 delat med 63. Det är 7 block. Och 7 block räcker med ett rotblock då. Och nu ser ni att sekundärindexet blev lite högre än vad primärindexet. Av två skäl. Dels för att vi har färre pekare ut från varje nord. Och dels för att vi var tvungna att peka ut 7 miljarder olika poster här nere.
inte bara en pekare till varje block, utan nu kommer det bli många pekare till varje block. Och nu då, när man söker efter Arnold Schwarzenegger i tabellen. Select stjärna från personer vars namn är lika med Arnold Schwarzenegger. Ja, då får vi läsa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så då tar det 0,07 sekunder. Det blev lite långsammare, men det är fortfarande ganska snabbt. Mindre än en tiondel sekund för att hitta rätt person i den här befolkningen på 7 miljarder. Så beträd är effektiva lagstrukturer. Hur mycket plats går åt i indexet då? Vi såg ju att datafilen, när vi packade den maximalt i början så blev det 0,7 terabyte. Nu är det lite glesare, så nu är det ungefär 1 terabyte. Hur stort är indexet då? Ja, det kan vi räkna. Det är 111 plus 1,8 plus lite småkrafts. 113 miljoner block. Och 113 miljoner block gånger 4 kilobyte. Det blir alltså 400, lite drygt, säg 500. Miljoner gånger 1000 blir miljard, det vill säga gigabyte. Det vill säga 500 gigabyte. Ungefär 0,5 terabyte. Indexet alltså tar en halv terabyte på disken. Huvudfilen tar ungefär 1 terabyte. Och nu är det ju så stora datamängder så nu måste man tänka lite på att det får plats verkligen på disken. Men det är ju inget orimligt att ha några terabyte data. I synnerhet inte på en server. Okej? Okay? Funkar jättebra. Förutom just att man får vänta en månad på att den bygger indexet. Men när jag väl har gjort det så går allting jättesnabbt. Och man kan väl säga så här att om jag har några tusen rader med vanliga data i mina tabeller, då behöver jag inte ens bry mig om index för att allt går snabbt och bra ändå. Har jag några miljoner rader, ja, bara jag bygger rätt index så funkar allt jättebra. När jag får några miljarder rader, som jag har här, ja, då börjar det bli lite jobbigt. Saker tar lång tid. Men det går fortfarande att göra väldigt snabba sökningar. Det som blir krångligt är det här med att bygga index och sånt, att det tar väldigt lång tid. Några kommentarer på det? Nästa gång ska vi prata om transaktioner och förhoppningsvis har jag då också fixat till den första labben som kommer att handla om lås. Okej? Okay? Slut för det. Thank you.